Alltså, är du kille eller tjej? Pojkar kan inte ha klänning. Det är tjejigt att gråta. Redan som små får barn höra vad de får och inte får göra. Bara för att de är födda med ett visst kön. Pojkar ska vara tuffa, tjejer ska vara snälla. Och de som inte följer normerna, som sticker ut, de utsätts ofta för utfrysning och mobbing. Det måste ändras. De här strukturerna formas redan i tidig ålder. De orsakar våld och hat som skadar både vuxna och barn. Och de kan skada någon du står nära. Föräldrar, inspirera era barn till att bli de personer ni vill att de själva ska möta i samhället. Nedvärdera inte det som anses vara kvinnligt. Låt pojkar visa känslor och vara omtänksamma. Låt flickor vara starka och högljudda. Låt dem få växa upp till de fantastiska individer som de är. Lär dem att se strukturer och normer. Lär dem att bryta mot dem. Lär dem att se hur vi alla gynnas av en jämställd framtid. Lär dem att se varandra. Jag ser.